Köpa en bussbiljett. God eftermiddag. Kan jag betala med ett kort för en biljett? God eftermiddag. Ja, vi tar både kort och kontanter. Vad kostar en enkelbiljett? 20 kronor. Men ett dagskort är mer ekonomiskt om du reser flera gånger. Vad kostar dagskortet? 50 kronor. Det gäller hela dagen till midnatt. Jag ska åka fram och tillbaka några gånger idag. Då tar jag dagskortet. Ja, det är ett bra val. Du kan åka hur många gånger du vill. Perfekt. Jag betalar med kort. Varsågod. Håll upp kortet mot läsaren. Klart. Hur använder jag kortet på bussen? Du håller det mot den gula läsaren vid dörren. Det piper när det går igenom. Och det gäller till midnatt ikväll. Ja. Exakt till midnatt. Sedan är det ogiltigt. Tack så mycket. Varsågod. Ha en trevlig resa. Fel hållplats. Ursäkta mig. Jag tror att jag åkte fel. Kan du hjälpa mig? Ja, självklart. Vart skulle du? Till sjukhuset. Jag tittade bort och missade min hållplats. Det är 2 hållplatser bakåt. Måste jag byta spårvagn? Nej. Stanna av vid nästa hållplats och ta spårvagn 12 tillbaka. Spårvagn 12, 2 hållplatser. Just det. Den stannar direkt framför sjukhuset. Hur lång tid tar det? Ungefär 5 minuter. Spårvagnen går var 10:e minut. Och var ska jag stå och vänta? På andra sidan gatan. Det finns en hållplats med ett blått tak. Tack, jag hittar säkert. Det var snällt av dig. Ingen fara. Lycka till! Hitta rätt tunnelbanalinje. God morgon. Ursäkta, vilken linje går till centralstationen? God morgon. Det är linje 2. Titta här på kartan. Ja, jag ser. Behöver jag byta? Ja, en gång. Kliv av vid 3:e hållplatsen och byt till linje 4. Linje 4 vid 3:e hållplatsen. Förstått. Sedan är det 2 hållplatser kvar. Då är du framme. Hur lång tid tar hela resan? Ungefär 15 minuter, inklusive bytet. Och hur länge väntar man vid bytet? Linje 4 går var 6:e minut. Du behöver inte vänta länge. Bra. Var köper jag biljett? Vid automaten till höger om dig. Eller i appen. Jag tar automaten. Går det att betala med bankkort? Ja. Kort eller kontanter fungerar båda. Utmärkt. Tack för hjälpen. Varsågod. Ha en bra resa. Köpa ett månadskort. God eftermiddag. Vad kan jag hjälpa dig med? Jag skulle vilja veta mer om ett månadskort. Självklart. Vårt obegränsade månadskort kostar 400 kronor.
Gäller det alla linjer? Ja. Du kan åka obegränsat med buss, spårvagn och tunnelbana. Och när gäller det? Måndag till söndag. Från klockan 6 på morgonen till midnatt. Inte nattetid alltså? Nej, efter midnatt gäller nattaxa. Det är en separat biljett. Okej. Hur ansöker jag? Jag ordnar det direkt här. Har du med dig legitimation? Ja. Här är mitt körkort. Tack. Jag registrerar dig nu. Ett ögonblick. Börjar kortet gälla direkt? Ja. Från och med idag till slutet av månaden. Förnyas det automatiskt nästa månad? Bara om du väljer det. Du får en påminnelse via e-post. Bra. Hur betalar jag? 400 kronor. Kort eller kontanter? Kort, tack. Betalningen gick igenom. Här är ditt månadskort. Trevliga resor! Tack så mycket. Spårvagnen är försenad. Vet du om spårvagn 7 brukar vara sen på den här tiden? Ja, tyvärr. På vardagsmåndagar är den ofta försenad. Hur ofta går den normalt? Var 12:e minut, men i rusningstrafik kan det dröja längre. Jag har väntat nästan 20 minuter redan. Det är verkligen länge. Har du kollat i appen? Nej. Vilken app? Stadens reseapp. Där syns förseningar i realtid. Låt mig kolla. Ja. Den kommer om 8 minuter. Då har du lite tid kvar. Du kan vänta inne i skyddet. Bra idé. Det är kallt idag. Ja. Ovanligt kallt för den här årstiden. Finns det ett alternativ om spårvagnen inte kommer alls? Buss 15 stannar här också och går mot centrum. Det är bra att veta, tack. Det är alltid smart att ha en backup. Se! Där kommer spårvagnen. Äntligen! Tack för all hjälp. Varsågod. Ha en fin dag. Bagage på bussen. God eftermiddag. Får jag ta med den här stora väskan? God eftermiddag. Ja, men du måste ställa den i bagageutrymmet. Var är det? Under trappan. Till vänster när du kliver på. Okej. Kan jag göra det själv? Ja. Ställ den där och se till att den står stabilt. Förstått. Ska jag stämpla min biljett först? Ja. Stämpla biljetten innan du sätter dig. Läsaren sitter här. Jag ser den. Stämplat, klart. Bra. Sätt dig. Vi åker snart. Är väskan säker där? Jag är lite orolig. Lugna dig.
Utrymmet är säkert. Den stannar kvar. Skönt. Hur långt kör du? Till Norrstation. Vart ska du? Till flygplatsen. Behöver jag byta? Ja. Kliv av vid Norrstation och ta flygbussen därifrån. Hur lång tid tar det med flygbussen? 20 minuter. Den går var kvart. Perfekt. Tack för informationen. Varsågod. Trevlig resa. Sista tåget. God kväll. Hur dags går sista tåget till flygplatsen? God kväll. Låt mig kolla på tavlan. Sista tåget går 20 minuter över 11. Och från vilket spår? Spår 4. Vad är klockan nu? 10:10. Du har 35 minuter på dig. Det är precis lagom. Behöver jag checka in? Nej, bara kliv på med ditt reskort eller din biljett. Jag har ingen biljett ännu. Kan jag köpa här? Ja, vid automaten vid ingången eller här i luckan. Jag köper här. Vad kostar en enkelbiljett till flygplatsen? 40 kronor. Här är mitt kort. Tack. Här är din biljett. Ta hand om den. Du behöver den vid spärrarna. Självklart. Spår 4 är till höger. Ja, rakt fram och sedan höger. Följ skyltarna. Tack så mycket. Jag skyndar mig. Ha en bra resa. Lycka till! Cykel på tunnelbanan. God morgon. Får jag ta med min cykel på tunnelbanan? God morgon. Det beror på när du åker. Hur menar du? Under rusningstid är cyklar inte tillåtna i tunnelbanan. När är rusningstiden? Mellan 7:30 och 9 på morgonen och mellan 5 och 6:30 på eftermiddagen. Klockan är 7:45 nu. Då får jag alltså inte åka. Tyvärr inte just nu. Kan du ranta till efter 9? Egentligen inte. Jag ska vara på jobbet 8:30. Då rekommenderar jag att du parkerar cykeln här. Det finns en bevakad parkering till vänster om ingången. Och hur tar jag mig till jobbet då? Du tar tunnelbanan. Linje 3 går direkt till centrum. Och efter jobbet kan jag hämta cykeln. Ja, parkeringen håller öppet till klockan 10 på kvällen. Okej, det löser sig. Kostar det något? De första 3 timmarna är gratis. Sedan kostar det 10 kronor per timme. Bra, det tar jag. Tack för hjälpen. Varsågod. Ha en fin dag. Borttappat reskort. God eftermiddag. Jag har tappat mitt reskort. Vad ska jag göra? God eftermiddag. Ingen panik. Vi kan spärra det så att ingen annan kan använda det. Går det snabbt? Ja, det tar bara några minuter. Har du kortnumret?
Nej, det kan jag inte utan till. Det gör ingenting. Om du har ett konto på vår webbplats finns numret där. Det tror jag att jag har. Kan jag spärra det i appen också? Ja. I reseappen kan du trycka på spärra direkt. Det går snabbast. Låt mig kolla. Ja, jag hittar knappen. Klart, det är spärrat. Utmärkt. Nu kan ingen använda det. Hur skaffar jag ett nytt kort? Du ansöker om ett ersättningskort via webbplatsen eller här i luckan. Kostar det något? Nej. Ersättningskortet är gratis. Du får det inom 3 arbetsdagar. Och saldot på det gamla kortet? Det överförs automatiskt till det nya kortet. Det var skönt att höra. Tack så mycket. Varsågod. Ta hand om det nya kortet när det kommer. Det lovar jag. Hej då. Ändrad busslinje. Ursäkta? Stannar inte buss 5 vid Mölnegatan längre? Nej, linje 5 kör en annan väg sedan måndag. Varför det? Det pågår vägarbeten nära Mölnegatan. Det pågår i 2 veckor till. 2 veckor? Det är ganska länge. Ja, tyvärr, men omvägen är inte så stor. Var stannar bussen närmast nu? Vid Parkvägen, 2 gator bort. Gäller omvägen även på kvällen? Ja, hela dygnet, både dag och kväll. Finns det någon skylt vid den gamla hållplatsen? Ja, det sitter ett orange informationsskyltar med den tillfälliga rutten. Då vet jag. Jag går till Parkvägen imorgon. Precis. Om 2 veckor är allt som vanligt igen. Bra att veta. Är tidtabellen densamma? Ja, avgångstiderna ändras inte. Bara sträckan är lite annorlunda. Perfekt. Tack för förklaringen. Varsågod. Ha en trevlig dag.